Du, det är ju någonting märkligt, vi ska fråga Hamid sen om det, att du beter dig, eller din hjärna, annorlunda. Du pratar inte skånska, det hör man. Men det gjorde du när du vaknade. Ja, det är bara en liten del av allting egentligen. Och, jag vet att mamma har sagt att det var en skånsk i personalen som var vid mig vid något tillfälle. Kanske har det påverkat på något sätt, det vet jag inte. Och sen frågar de om ditt personnummer och då rabblar du upp ett annat personnummer. Det stämmer, det var inte mitt utan det var min mammas personnummer som fanns i huvudet på något konstigt sätt. Så att, det var ju många detaljer som fattades helt enkelt. Mm. Och sen var det en artist som hade, hans låttexter hade fastnat. Yes, ja men det, så är det ju. Från Göteborg och Håkan Hellström är någon sorts husgud, så är det ju. Så att, det visade sig i efterhand att varenda liten låt och sång jag lyssnade på från honom kunde jag fortsatt samtliga texter ifrån, medan jag inte kunde personnumret. Så att, och andra saker kunde du absolut inte, du fick lära om. Ja, som 25-åring som jag var då, att börja lära sig gå igen, kunna skriva sitt namn på ett papper. Små, enkla, banala saker som man tar för givet, att börja om med de här sakerna som 25-åring är ju tufft på många sätt. Mm.